Jag heter Jonas Lagerström. Det kanske har skymtat mig i Nyhetsmorgon ibland. Tävlat i princip hela livet inom matlagning. Och nu har vi öppnat pizzeria. Hälften av pizzorna är liksom svenska klassiker, vill jag säga, som Hawaii, kebabpizzan, banan och curry. Sen hälften av menyn består av lite mer signaturpizzor, löjrospizza, vi har burrata. Ugnen har funkat klockrent, det är väl det enda vi inte haft utmaningar med. Det som överraskar mest är kanske liksom användarvänligheten, att det liksom är så pass enkelt som det är. Det var verkligen bara att plugga in, köra och menar, sen är det avgörande för att man har en bra pizzadeg. Sen för att få den perfekta ytan under till. Det är ett otroligt hantverk. Men pizzaugnen har ju alltid hållit flaggan i toppen. Jag tycker det känns väldigt bra. Egentligen så känner jag inte till Sveba Dahlen så mycket innan, men det var liksom ett ganska självklart val eftersom vi vill jobba svenskt, vi vill jobba hållbart. Vi stod ju liksom i liksom noll kunskap och ville hitta den absolut bästa pizzaugnen. Perfekta val för oss. Totalt så är vi ju väldigt nöjda med ugnen, liksom. Så jag tycker att det funkar jättebra. Det hade varit kul att se och testa några av de andra ugnarna som går på hög temperatur. Se vad skillnaden blir med våran deg. Men det kanske blir ett nästa steg. Vi ska ju öppna fler ställen, så det kan ju vara att man vrider till receptet utifrån förutsättningar man har i olika pizzerior också.